Idag ska jag bjuda på smulpaj på svenska höstäpplen. Jag kommer att hotta upp den lite med min variant av smulor. Jag kommer att ge lite kokos, lite havregryn för att få lite nötigt. Och sen kommer jag koka ihop mina äpplen med en argentinsk kolakräm. Nämligen dulce de leche. Silkeslen, rund och fin i smaken. Och det är verkligen giftigt bra med äpplena. Så jag kommer börja skala dem. Nu är svenska äpplen i säsong och de är ju så goda. Jag brukar välja ett fastare äpple just för att jag vill att de ska hålla ihop även när jag har bakat dem. Vare sig det är Aroma, Alice, Ingrid Marie, ta det du hittar. Den här smulpajen är verkligen jätteenkel och snabb att göra. 30 minuter ungefär från början till slut och då hinner du även göra din egna vaniljsås som jag ska visa hur man gör. Jag skalar mina äpplen ganska grovt, kommer att skiva ner dem i lite större bitar. Jag gillar att ha textur på min smulpaj. Steka i lite smör och sen så kommer jag hälla över min kolakräm så att den smälter över äpplena. Till så att kolakrämen verkligen täcker vartenda äpple. Värmen kommer göra att kolasåsen smälter lite också. Nu kommer jag bara göra smulor och så på direkt i min kastrull. In i ugnen och baka ungefär 20 minuter. Har du inte en kastrull som är ugnsäker så kan du bara slå upp äpplena i en annan form och så direkt in i ugnen. I mina smulor så kommer jag ha kokos och havregryn. Det kommer göra att du får en lite nötigare smak, lite mer textur. Så riven kokos, supergott och passar jättefint med äpplen också. Smöret är rumstempererat. Ska jag bara nypa ihop det här till smulor. Inte som en deg, men mer som finfördelat. Så här vill jag ha mina smulor. Vill jag ha lite större bitar så är det bara nypa till. Strö över äpplena 20 minuter, 175 grader. Och så ska jag visa hur man gör den godaste vaniljsåsen. Nu ska jag visa er hur man gör en enkel, snabb vaniljsås. Så jag kommer börja med att skåra min vanilj. Och så kommer jag koka upp det med lite grädde och mjölk. Dela vaniljstången i mitten. Jag brukar skrapa ur alla frön med hjälp av baksidan av kniven. Och så koka upp med mjölk och grädde. Jag låter vaniljstången koka med i gräddkoket för att få ännu mer smak på såsen. Så tar jag bort den sen innan servering. Nu ska jag dela äggulor och vispa upp med sockret. Sen när gräddkoket kommer upp i temperatur, när den nästan börjar koka, så slår ungefär hälften över. Varför jag slår över lite av gräddkoket i äggulorna är bara för att temperera dem så att de ska bli lite varmare, men så att det inte blir äggröra. Skulle jag i äggulorna direkt i det varma gräddkoket så skulle det inte bli så bra. Så att det är ett milt sätt att värma upp äggulorna. Nu har jag tempererat äggulorna tillbaka i kastrullen. Sjud vaniljsåsen, medelvärme ungefär, så att den inte kokar, för då kan den spricka. Så lugnt och fint. Den kommer även tjockna lite sen när den svalnar ordentligt. Smulpajen är klar, såsen lika så. Servera den så här tycker jag, precis som den är, rustik och fin. Receptet hittar ni på mittkok.se. Imorgon är mitt kök tillbaka med Tommy och Lisa. Missa inte det. Hej då!